Hej och välkomna till en ny video igen med Lordgård. Okej, jag skapar en server. Du bara trycker på multiplayer och trycker på Europe. Skapar vi rummet och kör Channel. Det är lite svårt att skriva med plåster. Mix server. Wow, that's a server. Så där. Oh. Mot varann ska jag köra. Nej, inte mot varann. Ja, det går tydligen inte att göra något annat. Så. Och så, vart är du någonstans? Agree. Alltså, du trycker på quit hela tiden. Jag är med den där. Så, problemet löst. Multiplayer. With Europe. Och nu, vänta, jag ska starta matchen. Vänta. Vi håller på att starta matchen här. Channel Emacs server ska den heta. Först måste den gå in. Där, join. Åh! Oh. Ja, det kan du väl göra. Jag vill inte köpa någon till en ny telefon nu. Hejsan allsammans och välkommen till en ny video. Gud, det är så intro. Idag så är det inte Minecraft, som du ser kanske. Jag är med i alla fall. Det är något konstigt spel som Zacharias är... Akta, du håller på att bli dödad av zombies. Känner Limex. Ja. Eller snarare, du lägger till i beskrivningen. Länken. Men i alla fall så... Jag måste ta av mig plåstret. Från klädkakbaken. Det går ut på döda zombier. Ah. På fire. Så du är Superman och så är det en annan som är... Leaders, what? Men liksom, jag är ledare över den här. Vad det gör ont och det där brännmärket du, att inte har någon plåster på det. Jag ska springa och köpa vapen. Nu köpte jag en AK-47. Hur gör man det då? Med fan. Så, varför heter du Superman? Jag vet inte, det kan man inte. Hur köper jag det? Vad står det, hur många pengar jag har? Bara tryck på någon, du har 2000 spänn. Så reload. Vilken är bästa? Kör, bara ta någon. Nice. Okay. Jag undrar varför det står leaders what, fast jag är ledaren. Ja, definitivt. Vad låter? Jag vet, fast det hör inte våra tittare så. Nej, det är bra. I alla fall så, ja, det kommer bli en video där vi dödar monster helt enkelt. Zombies. Bara zombies. Det är inte Minecraft det här. Och det laggar inte, i alla fall inte för oss. Kanske i videons. Ja. Vad ska jag göra nu då? Vänta tills du respawnar. Hur långt tid tar det? Ja, det står på skärmen. Och jag har ingen ammo! Jag ser dig när jag springer där. Ja, jag ser dig nu. Vart står du? Så där ja. Vart står du på skärmen? Där. Bam! Fyra sekunder kvar på dig, typ. Jag har spelat det här ganska mycket. Jag slår mig inte i ansiktet. Ja, Zacke han klagar i alla fall på att jag bara spelar Minecraft på internet. Här har vi i alla fall resultatet. Det är en sak som jag tänkte säga till dig.
till er. Det är att om ni ser det här på kanalen, jag kommer spela Minecraft typ 90%. Ibland kommer jag spela. I alla fall det mesta jag kommer spela. Alltså, den här skjuter hela tiden. Nu är du 50 hundar! Nu är jag ledare dessutom. Det står ledare att jag är just nu på min skärm medan det står svart på din skärm. Men det är bra, vi hör varandra. Så här, hur mikrofonerna upptar ljudet. Ja, jag kommer prata. Ja. Nej, det är lite krångligt. Det är ganska enkelt. Tycker du jag kan då? Ja, det är sant. Det är faktiskt fullt. Oj, nu dog jag igen. Jag är dålig. Det var, ja, definitivt. Tack. Superman was eaten alive. Sekunder. Du kan inte engelska, det är tydligt. Det står ju där. Ja, nu måste jag köpa mer vapen. Ja, och zombiehundar. Jag köper lite ammo och lite health. Eller vänta, jag köper lite handgranater också. Hur många hundar kommer det? 50. Och det är 17 kvar. Hur många zombies kommer det komma? Det är oändligt. Man får överleva så länge man kan. Jag blev inte så länge. Jag är duktig på det här faktiskt. Tänk att redigera in den här videon. Sen redigera eller först redigera kladdkakevideon, sen den här. Du, förresten, vill du ladda upp den på din kanal? För i så fall får du det. Ja, fast vi kan båda få views av det. Nu kommer en boss. Han är extra svår att döda. Därför. Det står längst ner till vänster. Jag har 7000. Åh, herregud, vilken stor grej. Det laggar knappt. Nu laggar det lite. Åh, så den här. Hur stor ni ser? Jag bara står där. Men jag har liksom RPG här. Man kan zooma också. Så här. Sikta. Ska du inte ta bort den där? Ja, det borde väl komma om sådär 3 waves eller något sånt. 100 zombier kommer. Du, liksom allting kostar 2000 spänn. Då återuppstår det ju. Ja, det kanske det gör faktiskt. Det luktar mycket till. Min telefonskärm är så... Ja, fast jag fattar ändå inte varför spelet inte är riktigt synkat. Eftersom man kollar, det står Leader's Heart hos dig, men det står Leader Channel Emacs hos mig. Leader, jag kan engelska. Ja, fast alltså... Det var som så här, det stod shoot them all. Eller så här, shoot them all. Och det bara, shoot them all på din parkour-video. Men vänta. Varför kan jag köpa allt på sånt här? Ja. Ja, du får trycka på fortsätt. Alltså, resume. Typ. Det är liksom, det är inte bara den där. Kolla där framme har du igen. Jag
Då jag måste springa och köpa en RPG. Åh, mitt finger gör riktigt ont. Sen jag brände mig. Den kommer nog laddas upp antingen idag eller imorgon. Troligtvis imorgon då vi har lite laggproblem i videon. Liksom själva videon är så här helt ren, men så här, i redigeringen så blir det lite dålig kvalitet. Den kanske laddas upp i dålig kvalitet, men... Min första video var väldigt dålig kvalitet. Ja. Det var för att jag inte hade hörlurar. Alltså, Zacka, han är expert på internet. Ja, jag vet. Jag är en gamer. Det står till och med på mina strumpor. Do not disturb, I'm gaming. Åh, herregud, jag lägger inte märke till att jag har 12 HP nu på grund av att jag pratade med tittarna och kollade på mina strumpor. Vadå tittarna? Jag har ju inga tittare. Nej, men jag vill iväg! Vad händer med kastan? Nu är jag i alla fall ledare enligt din skärm. Ja, ibland har de såna. Copyrightat. Så är det bra. Jag förväntar mig att kunna bli sponsrad av de här. Nu är det zombie som det är eld på. Och nu fick jag rank up. Jag sprängde den där. Är det du? Nej, jag står längst upp här typ. En bit längre fram. Alltså inget händer ju här. Jag bara... Jag har 4 000 spänn. Eller 25 000 spänn. Ja. Fast det är inte just nu. Nu när vi har startat matchen. Så vi har alltså 4 spelare online. Det är jag, Lord Gård, som heter... Som har... Det är inte alls fult som han sa. Nu kommer bara 2 i alla fall. Nu byter jag samtalsämne för jag vill inte nej, men alltså. Superman, jag står. Ja, längst ner till höger så står det ammo och liv. Aj, slå mig inte. Det var inte du som slog mig utan det var då. Jag måste springa och köpa okej, jag ser att jag har full ammo och det har jag verkligen inte. Prata inte så framtidsspråk, såhär sorry. Såhär när man pratar svenska, det låter lite konstigt enligt mina beräkningar. Och så är pengarna eller är det ammo? Nej, det där är ammo, den längst till höger. Och den som står lite till vänster så står HP 100 eller 50 eller beroende på hur mycket liv man har. Och sen längst till vänster har du pengar. Upgrade points. Upgrade points, ja. Åh, jag dog! För första gången. Zombie spectate. Kolla, man kan välja om man vill... Vadå? Man kan välja om man vill spektata zombierna eller om man vill kolla på överlevarna. Sådär, nu är jag inne. Varje gång det börjar en ny wave så får man... Vänta, jag har fortfarande inte tänkt på att det här inte är Call of Duty Black Ops. Vad sa den för skjuter den? Den kommer åt den andra skjutknappen fast... Swart was eating her alive. Fast vem är den där Swart? Negerkill? Negerkill. Ja, säger det tydligt och inte vara så rasistisk. Jesus! Hejdå! Åh, vad det laggar. Jag vet inte varför det laggar extra mycket just nu, men... Kan du ha zombisar över hela plan? Ja. Fast de spanas bara här. De spanas på ett ställe, men de kan vara överallt, ja. 17.05. Jag ska bara kolla. Åh, en Instagram-avisering.
Aj, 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 aj. Hund! Dö, hund! Den dödar ju mig nästan. Jag gillar med den här pistolen jag hade innan. Alltså, det är så mycket ljud för mig. Ni har tur att det inte är fler om det inte är det. Men jag tror inte det. Jag har... med Android supportar tyvärr inte att man kan spela in båda ljud. Jag tror att iPhone gör det, alltså iOS. Ja, fast då är det sämre mikrofon. Det är inte så mycket att se mer än att det är en ruin. Ja. Det här är inte den största kartan direkt. Ja. Nej, det här är nog den minsta faktiskt. Oj, jag har slut på ammo. Run. Vänta, jag har ju 900. Jag vet inte varför det är. När den här är fylld med ammo så... Den här omgången är klar. Om 189 zombier. 189 zombier? Ja. Sen är hela spelet klart. Nej, då är det nästa wave. Fortsätter det alla oändliga? Ja, fast jag tror att vi kanske borde avsluta strax, för nu har vi snart kört 20 minuter. Det är längre än vad jag brukar. Vi började ju liksom 16.50 och nu... Så mamma ringer! Mamma kan inte ringa mitt i video! Ja, hej då! Jag måste ringa mamma och fråga vad hon ville. Och hej då, så ses vi sen. Sluta ringa mig, mamma! Ja, hej då!